23:30. Kvadrat komplettera y är lika med x upphöjt till 2 plus 8x plus 22. Det vill säga skriv uttrycket på formen y är lika med x plus a upphöjt till 2 plus b. Och då gör vi det. Okej, a. Y är lika med x upphöjt till 2 plus 8x plus hälften av den får vi 8 dividerat med 2 i kvadrat. Vad får vi där nu då? Får vi 16 och vi har 22. Det måste vara 6. Så har vi 4 upphöjt till 2, ja. X plus 4 i kvadrat plus 6. Och då den här b, de vill att ni ska fatta en att om ni kan göra allting på det här sättet, så får ni symmetrilinje som är negativ av a, och då får ni den här, hela den här som jag gör nu, då blir det a, det blir det 0. Så ni har den här som är minsta värde eller högsta värde. Ska vi säga i allmän form då? Till exempel, vi har y är lika med x upphöjt till 2 plus bx plus q. Om vi gör det i hela, så y är lika med x upphöjt till 2 plus bx i kvadrat då. Sorry, p dividerat 2 i kvadrat plus, så får vi q minus då p dividerat med 2 i kvadrat. Så att om vi har y är lika med x plus p dividerat med 2 i kvadrat plus den här då q minus p minus 2 i kvadrat. Om vi sätter in den i 0, så får vi den här x plus p dividerat med 2 i kvadrat är lika med, om vi subtraherar båda led med q minus p dividerat med 2 i kvadrat. Nej, förlåt. Nu ser jag att jag har gjort jätte stor grej där nu. Den här är bara som är kvadrat, så den här är ingen kvadrat. Så om jag tar roten ur av båda, så får jag egentligen x plus p dividerat med 2 är lika med positiv negativ roten ur q minus p dividerat med 2 i kvadrat. Sen där subtraherar jag till båda, så får jag x är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur q minus p dividerat med 2 i kvadrat då. Men den här, det är bara den som är intressant. Det är samma sak som den här nu då. Den som ni har nu. Det är samma som a i exempel. Så om vi har negativ a där. Så. Och sätter in vid den. Till exempel x är lika med negativ a. Och vår a nu är 4. Så. Om vi sätter in allt 4 där, negativ 4 där, så har vi negativ 4
adderar med en positiv 4. Förlåt. X är negativ 4. Jag hade rätt i. X är negativ 4. Adderar med A som är 4. I kvadrat. Plus 6. Så ser ni att den här blir 0. Hela den här blir 0. Så har jag i som är min minsta värde som är 6. Så om ni kan göra eran funktion till på det här sättet. Jag ska sätta bort allt det här först innan. På det här sättet så hittar ni direkt minsta värde. Som är den som är konstanta då, b. Här är förklaringen. Kanske det är jättekonstigt, men ja, jag hoppas att ni förstod min förklaring. Men den som är viktigt att ni måste förstå, att om ni kan kvadratkomplettera så hittar ni en konstant och det är er minsta värde.